För det här har aldrig hänt i svensk hockeyhistoria förut. Peter Forsberg. Corey Hurt. Och den fräckaste teknos. Så där kunde Ulf Sterner göra på sin tid. Ja, det är bara kanonlirare och Kenta Nilsson. Han gör ett Kenta Nilsson-mål. Han drar Hurt så att Hurt är uppe på läktaren. Och då lägger han den i tom bur. För Hurt hade inte en chans att hänga med i dragshowen där. Han låg kvar fint att han skulle gå och släppte med enhandsfattningen. Kenta gjorde ett sånt här mål mot Amerika, kommer ni ihåg det? Hoppas det där räcker nu då. Paul Kariya. Har han gjort sådana där fräckisar på träningen också? Svara inte på det nu. Kariya. Och Salo. Och Salo! Och Sverige vinner! Nu då! Har han gjort sådär någon gång på träning? Peter Forsberg. Jag förstår att du inte kan svara, Kent. Vilken glädje! Sverige är olympiska mästare i ishockey för första gången. Och den stora hjälten heter Tommy Salo. Den näst största heter Peter Forsberg. Och den tredje är kanske mannen som kramades där. Kurre Lundmark som fick beställning från förbundsordföranden Rickard Fagerlund om en olympisk guldmedalj. Och han såg till att det blev så.